spel vi talar om. Häng med här. Absolut ingenting. Då är vi på Allsvenska upptaktsträffen. Domarna 2016, vad kommer ni fokusera extra på? Ja, det som är nya egentligen, som nya direktiven som vi har fått, det är ju att ta bort det här som vi kallar mobbing av domarna bland annat. Alltså vi vill ju skydda fotbollens image som kommer från UEFA raka vägen till oss då. Och det är att just ta bort de här tjafsen liksom, runt omkring beslut och omringningarna och liksom de bitarna och skapa irritation i onödan. Det ska vi lägga lite extra fokus på i år. Det du menar är alltså att när flera spelare rusar fram till dig och klagar offside eller frispark eller någonting, att få bort det? Ja, exakt. Vi vill ju självklart ha passionen och känslan och spontana reaktioner. Det vill vi ha kvar. Men när det blir liksom för mycket och flera spelare och det blir liksom som en taktik av spelarna att försöka påverka oss domare, det vill vi ta bort. Hur spelare förbereder sig för en säsong? Det tror de flesta har koll på. Men hur förbereder sig en domare inför en säsong? Ja, det är flera delar. Det ena är självklart fysiskt, så som spelarna gör. Tung träning under vintern för att man ska kunna hålla en hel säsong med mycket skadeförebyggande träning och så. Sen det andra, det är att titta på mycket fotboll och försöka läsa av, lära sig, bli duktigare på att läsa spelare och taktik och sådana saker. Så jag tittar på väldigt mycket fotboll och det är mina förberedelser så. Det låter inte så tråkigt. En sista fråga. I tisdags där mellan AIK och Hammarby, borde det inte varit friläggsutvisning när Brustad nästan var igenom? Jaha, den är andra halvlek tänker du på? Ja, det var ingenting jag har reflekterat över förrän du säger det nu. Nej, jag tycker inte, annars hade jag nog tagit det.